Ja, bara hjulen står still och så slår det upp lågor i bak. Det är Trulli som får bryta igen. Trulli har ingen kul säsong. Här ska vi se vad som händer igen. Batten tar sig förbi. Trulli har väl ingen drivning kvar då, som det verkar. När han kommer då här utöver start- och målraken. Både Webber och Trulli får alltså byta. Nej, det var Jung. Oj, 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 oj. Det är Jung. Riktigt bra. Mm. Och det är Mika Salo som ligger och jagar bakom Mark Webber också, kiosk 16. De kommer inte förbi riktigt. De kör ju om placeringar faktiskt. Nej, det kan de inte göra. Nej. Ja, det känns konstigt i så fall. För enligt datafilen så är Webber ett varv efter och Salo är en halv minut efter Barrichello i täten. Så att, det borde vara så att Webber ska släppa Salo. Det är Mark Webber som alltså får, han får också en drive-thru för just det här som vi är inne på. Han har inte fattat Salo ska få åka förbi. Någon har inte upplyst honom om att det är så att han måste släppa Mika Salo förbi sig. Han tror att han kör för placeringen, tror jag. Och så har de inte snackat med honom på radio eller bra, och packat ihop. Ja, det verkar...